Ett oväder skapas genom att haven värms upp av solen eller på konstjordväg. Värmen får vattenångan att stiga som då bildar turbulens. Allt handlar om stora mängder energi. Det finns teknik för att hetta upp både luft och vattenmassor. Det rör sig om ett globalt nätverk av extremt starka sändare som fungerar ungefär som en mikrovågsugn. Nätverket består av militära och civila anläggningar, till exempel HARP, ICECAT och LOFAR. För att öka luftens induktivitet tillförs olika kemiska komponenter genom till exempel inblandning i flygbränsle. Jag tror att de extrema oväder vi nyligen sett är resultatet av dessa experiment. Nu menar till och med Erika Bjärström att det är så även om hon inte säger det rakt ut. Men det gör hon ju faktiskt. Det är en Erika, 38,4 grader. Hur anmärkningsvärt är det? Det är det varmaste temperatur som forskare någonsin har uppmätt. Kan det här rekordet ha att göra med att havet värmdes upp lokalt på artificiell väg för att skapa ovädret Hillary? I världshaven. Och eh, världshaven är ju det som stabiliserar jordens klimat. Världshaven är väldigt djupa. Här ska bilden ges av att yttemperaturen 38,4 gäller hela vägen ner. Så att det här, av allt extremväder vi har sett prov på i sommar, så är det de varma haven som oroar klimatforskarna mest, som jag pratar med. Av allt extremväder vi har sett så är det de varma haven som oroar klimatforskarna mest. Vad betyder den meningen egentligen? Jag pratar med... Mm. För det har ju varit flera temperaturrekord. Mm. Kan du beskriva vad det som har hänt? här? Vi har fått ett rekord i Nordatlanten. När inträffade rekordet i Nordatlanten? Går det kopplat koppla till ett namngivet oväder? Går det kopplat koppla till något forskningsprojekt vi har på Iscat eller Lofar? 23 grader. Vi har också Medelhavet med 28,7 grader. Den ökade vattenångan som varmare hav avger tror man gav stormen Hans. Den ökade vattenångan som varmare hav avger tror man gav stormen Hans. Erika kopplar ihop rekordet i Medelhavet med Hans. Dens intensitet, att vi hade inte sett de där riktigt intensiva skyfallen om det inte hade varit just för Medelhavet. Och just Medelhavet håller på att förvandla sig ett tropiskt hav därför att det blir så varmt. Man har hittat barakuder ända uppe vid Ligurien. Och sen har vi också vårt eget innanhav Östersjön, fyra grader varmare än normal 24,3 grader i Östersjön. Inte ens i en grundvik den varmaste sommardagen har temperaturen kommit upp till den nivån den här sommaren inte då i grunda vikar och en av konsekvens där är att syrebristen breder ut sig. Syrebristen breder ut sig. Har inte Östersjön varit syrefattig i alla fall sedan 1600-talet? Är det inte därför vi har så många välbevarade vrak? Vasa. Mm. Mm. Eh, Rika det här med att yttemperaturen brukar toppa i, i mars men nu mm. var det i, i, nu i augusti, juli, augusti. Mm. Mm. Eh, vad har det för betydelse? Alltså, varför svalnar inte haven och, och följer temperaturkurvan så som det brukar? Va? Ja, det är en fråga som forskarna ställer sig just nu. De säger när jag pratar mer om att det är som ett gigantiskt experiment som vi håller på med. just nu och... Forskarna säger att det är som ett gigantiskt experiment. som vi håller på med Kan man uttrycka det tydligare än så? Det vi vet är att 91 procent av den uppvärmning som vi människor har orsakat på jordklotet med våra utsläpp av växthusgaser, det har världshaven absorberat åt oss. Vad är det för lokal Erika står i? Är akustiken pålagd i efterhand för att ge tyngd och rädsla åt hennes tomma ord? Vi lyssnar igen. Det vi vet är att 91 procent av den uppvärmning som vi människor har orsakat på jordklotet med våra utsläpp av växthusgaser, det har världshaven absorberat åt oss. Människans koldioxidutsläpp är även idag en försumbart liten del av jordens egen produktion av koldioxid. Koldioxid är förutsättningen för växternas fotosyntes och allt liv på jorden. Men nu börjar haven avge värme istället? Nu börjar haven avge värme istället. Vad menar hon med det? Helt ologiskt och galet. Hon syftar förmodligen på att världshaven är buffert och reglerar koldioxidhalten i atmosfären. Så frågan är ju vad som har hänt som gör att den här förmågan kanske inte är lika stark längre. Mm. Och vad får det för konsekvenser då att haven är så varma? Det får många konsekvenser. Varmare vatten som du vet expanderar så att havsnivåhöjningarna kommer att gå snabbare. Som du vet expanderar varmare vatten. Som jag också vet expanderar kallare vatten. Ja, just det – is. Det kommer också leda till att isarna smälter av snabbare och också varmare hav ger mer energi åt orkaner. De kanske inte blir flera, men de blir intensivare. Och sen är det stora bestånd av arter som slås ut. Det är inte bara korallrev, men också till exempel skaldjursindustrin i Medelhavet är drabbat nu. Mm, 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 mm. Idag, nästan direkt efter Erikas framträdande, varnar SMHI som på beställning för ett nytt, denna gång triangelformat, skyfall. SMHI varnar för skyfall. SMHI har utfärdat en gul varning för skyfallsliknande regn. Regnet väntas börja falla under torsdag eftermiddag inom ett område som sträcker sig som en triangel mellan Hudiksvall, Falun och Norrtälje och städer som Gävle och Uppsala berörs, skriver TT. Tack för att du tittade! Stötta kanalen Swish 0735 eller paypalme Martin